det du behöver mig. Vi blir alla varann. Vi behöver god hej handel på oss när vi har det besvär. Kom igen, säger han. Livet är ju härligt, ta varann i hand. Kom med, kom med, gammal och ung. Kom med och sjung, sjung, sjung. Yeah, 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 yeah. Vi är två, vi är tre, vi är många miljoner på vår jord som vill ha fred. Jo, mamma sagt och då är det så. Och pappa har vet och det litar jag på. Alipa, pappa, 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 alipa, alipa, pappa, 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 alipa, pappa, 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 alipa. Fyll den med mat, ett potatis, korv och spenat. Inte bara godis, popcorn och jaffa. Annars blir du inte mätt. Om hjärtat är tomt, låt Jesus komma in. Låt ingenting annat få fylla det. Låt Jesus komma in, bli kung så länge du är ung. Bli den som bestämmer i ditt liv. Låt Jesus komma in, bli kung så länge du är ung. Bli den som bestämmer i ditt liv. Låt Jesus komma in, bli kung så länge du är ung. Bli den som bestämmer i ditt liv. Du är humorig, kom och ät. Kom och drick om du är dörd. Jag vill hjälpa dig, vet att jag älskar dig. Bry mig om dig, hur du mår, hur det går. Vad du tänker på, säg, vill du gå med mig. Jag vill gå med dig och jag vill ge dig allt som är mitt. Det är ditt, du förstår, du får liv. Jesus säger så här. Säg, jag står vid dörren i ditt hjärta. Och bulta på. Om du öppnar dörren så vill jag komma in. Och du ska få äta med mig och jag med dig. Och då ska du få se vem jag är. Du ska få se vem jag är, Jesus. Jesus, kom in, rena mitt sinne. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Kom in, bo kvar, min styrka var. Kom in i mitt hjärta, Jesus. Och ge mig liv, liv. Nu så tar vi fram Bibeln. Nu så tar vi fram Bibeln. Vi har en Bibel att ta fram. Ta fram världens bästa bok, Bibeln. Världens bästa bok. Nu så tar vi fram Bibeln. Bibeln. Kom ihåg vad Bibeln säger. Kom ihåg vem Gud är. Kom ihåg vad Bibeln säger. Herren är din läkare. Kom ihåg vad Bibeln säger. Kom ihåg vem Gud är. Kom ihåg vad Bibeln säger. Herren är din läkare. Kom ihåg vad Bibeln säger. Kom ihåg vem Gud är. Kom ihåg vad Bibeln säger. Herren är din läkare. Kom ihåg vad Bibeln säger. Kom ihåg vem Gud är. Kom ihåg vad Bibeln säger. Herren är din läkare. Han läst Bibeln. Han läst Bibeln. Han läst Bibeln om Jesus. Läs där du om häxor eller läs där du om troll. Läs där du om Mumin. Vad spelar det för roll? Jo, om du bara ser på Pippi och på smurfarna. Bara ropa jippi. Om du bra, då är det bättre, borde du inte bra. Du behöver något annat än bara sagt namn. Inte bara stormannen och du läser spöken och kallar anka. Du behöver Gud, yes! Alltså Bibeln är den bästa bok som finns. Lyssna. Läser du om häxan eller läser du om troll? Läser du om Mumin? Vad spelar det för roll? Jo, om du bara ser på Pippi och knuffar namn. Bara ropa Jippi, Spiderman är bra. Då är det inte fel, då mår du inte bra. Du behöver något annat än bara sagt och namn. Inte bara stormannen och knuffar spöken och kalla anka. Du behöver Gud, yes! Du behöver läsa. Du behöver läsa. Du behöver. Du behöver läsa hans bok, yeah. Du behöver läsa hans bok, yeah. Du behöver läsa hans bok. Du behöver läsa. Du behöver läsa hans bok. Du behöver läsa. Du behöver läsa hans bok. Du behöver läsa. Du behöver läsa hans bok.
behöver leva.